Hejsan på er alla. Jag heter Maria Petävara och jag kommer från Pajala. Jobbar som sjuksköterska då, där på hälsocentralen. Jag går också masterprogrammet eller master i omvårdnad i Umeå. Tanken är att jag ska bli någon typ av specialist, avancerad specialist sjuksköterska när jag blir färdig, om jag blir färdig. Okej, jag håller på med en studie som heter Upplevelser av att medverka i akutsjukvård bland avdelningssjuksköterskor i glesbygd. Jag håller på med, eller jag är precis färdig med resultatet, så inte riktigt längre än så har jag kommit. Ska vi se om jag får. Och jag tänkte börja med att lite kort bara säga då att i bakgrunden försökte jag titta på vad som är skrivet i ämnet sen tidigare. Och det var inte så väldigt mycket. Ja, det fanns ju sjuksköterskors arbetsförhållanden i glesbygd. Men de var skrivna i Australien, Kanada och USA. Det var inte så mycket om svensk glesbygd. Eller ingenting egentligen har jag hittat. Nåväl, till slut så hittade jag i alla fall två artiklar som handlade om sjuksköterskors upplevelse att medverka i akutsjukvård i Australien. Och det gjorde då att jag blev lite mer nyfiken och få reda på hur det är här hos oss. Jag ville beskriva upplevelsen av vården kring de akutsjuka patienterna ur den svenska glesbygdssjuksköterskans perspektiv. Och det här blev då syftet att den här studien ska beskriva upplevelsen av att medverka akutsjukvård bland avdelningssjuksköterskor i glesbygd. Urvalet, det var ju alltså sjuksköterskorna då. Och inklusionskriterien, alla sjuksköterskor som arbetade på akutavdelning på en hälsocentral under maj 2015. Och de som blev exkluderade, det var ju de som inte fanns där då, föräldralediga. Och i metoden då, det blev då till slut 10 sjuksköterskor som jag intervjuade. Och det blev 5 timmar intervju. Jag gjorde alltså kvalitativa forskningsintervjuer. Och för att jag ville ju få reda på deras upplevelser av olika situationer. Och jag ville att de skulle tala om dem i sina egna ord. Intervjun var semistrukturerad med flera öppna frågor nedskrivna i en frågeguide. Och ja, en sån intervju är ju då att man låter egentligen den intervjuade prata i ämnet då. Man lite grann så styr man då bara med frågor. De här intervjuerna spelade jag in och sen så skrev jag ner allting ordagrant. Och så då kom vi till analysmetoden. Det var ju då kvalitativ innehållsanalys. Jag valde den för att det är en strukturerad metod att analysera text ifrån. Om man vill få reda på då sjuksköterskor eller upplevelser. Och den var en induktiv ansats för att jag helt förutsättningslöst utifrån texten. Inte någon förutbestämd teori eller modell. Ja, vidare så var ju då analysförfarandet. Det var ju då att jag letade upp meningsenheter i texten som beskrev sjuksköterskors upplevelse. Ja, sen försökte jag då kondensera eller göra texten kortare, korta ner den för att det skulle bli lättare att hantera. Och sen försökte jag då etikera de här kondenseringarna till koder. Och koderna grupperades och sattes ihop till underkategorier och kategorier. Nu kommer vi då till resultatet. Såg ut så här. 10 underkategorier och 5 kategorier. Och den första kategorin då arbetet är intressant och trivsamt. Och underkategorin arbetstillfredsställelse finns.
Och sen var organisationen behöver anpassas. Innehöll två underkategorier. Påfrestande arbetssituation. Vårdmiljön påverkar patienten negativt. Sen professionalitet och empatifärgade mötet med patienten. Patientcentrerat förhållningssätt är viktigt för att bra möte var underkategorin. Och utsatt och utlämnad till svåra möten. Vidare så var det stöd och bearbetning behövdes för att orka med arbetet. Och där framkom att teamarbete var viktigt, kollegialt stöd och bearbetning och uppföljning av svåra händelser var viktigt eller betydelsefullt. Sen slutligen då, utbildning och erfarenhetskunskap gör arbetet enklare. Och underkategorierna var yrkeserfarenhet underlättar och det är angeläget med kompetensutveckling och utbildning. Då kommer vi lite mer in på varje kategori. Så. Den första kategorin då, arbetet är intressant och trivsamt. Och underkategorin arbetstillfredsställare finns. Där berättade sjuksköterskorna om hur inspirerande arbetet var. De upplevde att det var spännande och stimulerande och roligt att arbeta i akutsjukvård. Och jag har glömt bort att berätta att de här sjuksköterskorna var ju då arbetade, deras huvudarbetsplats var då en sjukavdelning, alltså en akutavdelning. Men att till deras arbete hörde också att jobba på jour och akut kvällar, helger, nätter och även dagtid om då ambulanssjuksköterskorna var ute på körningar. Sen tog jag med ett citat här då att ja, det var en patient eller en personal som sa att patienten var liksom stabil när han for iväg och det kändes skönt liksom man har gjort det man kan. Och då känner man sig nöjd och det menade han, berättade han, för att han upplevde att han blev helt enkelt lycklig och euforisk när man lyckades stabilisera patienten. Att det kändes som väldigt tillfredsställande. Sen kommer nästa kategori, organisationen behöver anpassas. Och den innehöll ju två underkategorier. Den första var ju påfrestande arbetssituation. Och det handlade om berättelser där sjuksköterskorna berättade att arbetet var väldigt splittrat. Det var mycket stress och ensamarbete. Och de kände sig, de hade känslor av splittring mellan olika ansvar och åtaganden. De kände bristande kontroll i arbetet. De upplevde att det var svårt att prioritera. De visste inte vad som skulle hända under dagen. Om de fick lämna avdelningen och gå över till jouren och akuten. Och de berättade också om oklar arbetsfördelning och organisation och brist på resurser. Vidare då, vårdmiljön påverkar patienten negativt. De var också väldigt oroade över att patienter kunde påverkas på grund av hög arbetsbörda, stress, tidsbrist och trötthet. När det gäller tidsbrist så sa de att det var svårt att hinna göra alla kontroller och alltså göra ett optimalt omhändertagande när det var stressigt och var tidsbrist. De var också rädda att de kunde negligera patientens symptom och brista i uppmärksamhet och att det kunde göra att de fattade felaktiga beslut. Vidare kände de sig väldigt otillräckliga. De hade viljan att göra mer men att det fanns inte resurser till det. Och ibland fick de lämna avdelningen obevakad på kvällstid för att ta hand om akutfall. Och då kanske de fick lämna alltså så att det blev tom från personal. Och då var man ju rädd för att de patienterna som då var på avdelningen skulle att det skulle hända någonting med dem. Nästa kategori då, professionalitet och empatifärgade möten med patienten. Första underkategorin var patientcentrerat förhållningssätt är viktigt för ett bra möte. Och där pratade
sjuksköterskorna om hur viktigt att det var att behandla varje person med, alltså unikt. Att visa empati och respekt och försöka anpassa sig till situationer. Nästa underkategori var då utsatt och utlämnat till svåra möten. Och då sa de att det var jobbigt för att de visste inte alltid vad som skulle hända. När det gällde akutbesök så kanske de bara såg en person i en kamera. De visste inte vad det handlade om. De visste inte vad de skulle möta. De mötte hotfulla och våldsamma patienter. Aggressiva patienter. Det fanns inte någon att ringa om hjälp. För att det fanns inte någon rättsväsende särskilt nära. Det kunde ta flera timmar att få hjälp av polis till exempel. De kände sig också utlämnade till svårt sjuka och skadade. Barn pratade om alla sjuksköterskor som jag intervjuade pratade om svåra situationer med barn. Sjuka barn, döende barn, skadade barn. Pratade också om att man kunde bli tvungen att vårda sina egna nära och kära, kollegor, vänner, vänners barn. Och allt det här var ju tufft. Nästa kategori då, stöd och bearbetning behövs för att orka med arbetet. Och där lyfter man då upp att teamarbete är viktigt. Det hade helt enkelt avgörande betydelse för att vissa situationer skulle fungera. De upplevde att det var roligt att jobba i team och utvecklande. Vidare så pratade de väldigt mycket om kollegialt stöd. Att andra sjuksköterskor var alltså den största tryggheten. Där man kunde hämta, få råd, hjälp. Man kunde bolla problem med. Och sen vidare så pratade de då om det här med bearbetning och uppföljning av svåra händelser. Att det var viktigt. De beskrev händelser. Alltså de beskrev hur de hade blivit påverkade av svåra händelser. Att de hade både fysiska och psykiska reaktioner. Några hade bestående högt blodtryck och hjärtklappning. Andra beskrev psykiska reaktioner som alltså, till och med att folk kände sig utbrända. Det fanns olika beredskap då för mötet då med patienterna. Och vad gällde uppföljningsbehov så pratade man om snabba samtal och genomgångar. Det räckte för en del. Andra hade långa perioder av stödjande samtal efter svåra händelser. De flesta tyckte att det bästa uppföljningen var med kollegor eller med teamet. Men att behovet av uppföljning ändå var individuell. Och sen sista kategorin då, utbildning och erfarenhetskunskap gör arbetet enklare. Och då beskrev man då det här med yrkeserfarenhet. Att ha erfarenhet gjorde att man kände sig mer trygg, hade mer självförtroende, kunde arbeta mer självständigt. Medan de sjuksköterskor då som hade mindre erfarenhet ofta kände sig väldigt osäkra, obekväma och rädda i arbetet. Slutligen så var det här med kompetensutveckling och utbildning. Och där pratade alla om att det var viktigt att få träna med fortbildning på hälsocentralen och att vidare utbildningen var viktigt. Sen så funderat lite grann på slutsatser. Inte kommit så långt. Men det gäller just det här med att möta akutsjuka patienter. Den upplevelsen tror jag, och det, även det jag har läst, att kan se likadan ut för alla sjuksköterskor oberoende vilket sammanhang vi jobbar i. Men att här bland de här sjuksköterskorna och i det här sammanhanget så var upplevelserna
som jag har beskrivit då. Och hos de här sjuksköterskorna var det organisationen påverkade mycket.